Även om man fortfarande ser turisthorder i stan i högsäsongen över. Och vilken högsäsong det blev. Den bästa någonsin. Med 4 miljoner gästnätter under juni, juli och augusti slog Stockholm som turistmål all time high. Vilken grupp är det som ökar mest bland turisterna? Det är finländare och sen är det också procentuellt stort så har ju den långväga turisten från USA och andra länder utanför Europa ökat. Men den nordiska marknaden som ändå är naturligtvis den viktigaste har ökat med över 10%. Det har pratats väldigt mycket om det coola Södermalm. Hur många turister är det som kommer hit för att besöka Sofo? Ja, efter de här artiklarna man såg i olika tidningar världen över så antar jag att gatorna där har fyllts kanske lika mycket som i Gamla stan och så vidare. Så det är klart att och det är precis vad vi behöver. Vi kan inte ha alla i Gamla stan upp till Sergels torg, ner till Djurgården. Man får inte plats. Och Södermalm är ett ställe som har under åren, de sista 5-6 åren, pratats mer och mer om. Vad krävs för att lilla Essingen ska bli ett turistmål? Ja, du får nog bygga något fantastiskt där som drar. Du måste ju ha lite dragare helt enkelt. Om det sen är shopping, restauranger eller någon museer och sånt. Men en dragare måste du få, annars är det nog svårt om man inte bara går och tittar på arkitektur eller hur man har byggt.